Tamburmatta? Nej men, var snäll och tänd mera ljus. Hur hänger det här ihop? Jag la ju min matta här, precis här la jag. Vem har tagit den då? Och nu förstår jag. Ja, nu förstår jag allsammans. Vi har just haft fädag idag. Antagligen har det blivit någon förväxling. Ja. Vi har antagligen hängt ut herr Sventons matta till vädring istället för tamburmattan. Oh. Vädring? Ja, vi brukar alltid vädra våra mattor på torsdagarna. Jag är nästan säker på att den hänger på piskställningen ute i trädgården. Och mycket riktigt. Ture Sventon behövde egentligen bara gå efter kamellukten i trädgården. Och där hängde mattan. Han rullade ihop mattan och tog den med sig in. Och genast så hade han gjort upp en ny plan. Vi har trampat i ett getingbo. Nu är vässlan och oxen arga som bin. Men det spelar ingen roll. När de kommer för att ta jubileumspokalen, då tar jag dem genast med mig på mattan och flyger dem direkt till Stockholm. Nej, men snälla herr Sventon, hur ska det gå till? Enkelt. Jag lägger mattan på sandplanen här utanför och när vässlan och oxen kommer så går de genast fram till mattan. Och så snart jag har dem ombord så startar jag och flyger till Stockholm. Nej, men snälla herr Sventon, varför skulle bovarna just gå fram till mattan? Mycket enkelt. Den stora jubileumspokalen kommer att stå mitt på mattan. Oh, men kommer de att försöka ta den då? Om herr Sventon själv sitter på mattan? Jag kommer att vara förklädd till en 10-års pojke i en vit sjömanskostym. Så jag har ingenting alls att vara rädd för. Så enkelt är det. Vill fröknarna sen vara snälla och telefonera till mitt kontor så snart jag har startat? Meddela då fröken Jansson att jag är på väg till kontoret med vässlan och oxen. Och be henne se till att det finns ett halvt dussin polis. Och att det finns många tidningsmän förstås när vi kommer fram där på eftermiddagen. Och så fotografer. Glöm inte fotografer för all del. Vi ska meddela fröken Jansson allting. Ja. Och lycka till herr Sventon. Ja. Och sov gott. Ja. Och tack för idag. Ja, ja, tack detsamma. Aj! Ja, nu får jag gå och ta mig det här enbärsriset och sen ska jag ta mig en tupplur. Men först ska jag ha mig en liten temla. Nej, visst nej. De är ju slut. Nästa morgon så kunde man se en pojke i vit sjömanskostym leka med Lisbeth och Björn i fröknarna Fredrikssons trädgård. Han hoppade och han skuttade. Han lekte sistan med de andra två barnen och rullade rullband och hoppade hage. Var det någon ny släkting som hade kommit på besök? Nej, vi ska tala om hemligheten. Pojken i den vita sjömanskostymen, det var Ture Sventon som övade sig på sin uppgift att föreställa ett barn i vit sjömanskostym. Då och då så såg han på klockan. Snart var tiden inne att rulla ut den flygande mattan på sandgången.